vandrat hela vägen från Kina tillbaka in i Sverige, svenska innovationssystemet, och nu befinner vi oss i hjärtat utav RISE. Så att nu är det dags för våra VD:ar att komma upp på scen. Maria Korsan, Hans Sensell, Anders Pettersson istället för Birgitta Sundblad idag, Göran Karlsson och Olof Sandén. Välkomna upp. Är det okej bara så här? Så, eller vilken absolut, nej, jag har ingen aning. Alla står för evigt. Nu är jag ju väldigt nyfiken. Nu har vi ju fått höra, alla haft input på vad instituten borde göra, vad RISE borde göra. Men vad tar ni med er hem från dagens diskussion? Maria, du börjar. Du får plocka någonting så där som har... Ja, alltså många kloka ord självklart har varit uppe, har sagts. Några grejer om jag skulle reflektera över då. Jag skulle vilja plocka upp vad Bo Erik sa, eller tolka vad Bo Erik sa. Jag tolkar ändå att bygg på styrka. Den styrka ger styrka. Och då byggde du det på konkurrenskraft. Och man tycker då att konkurrenskraft är styrka hos våra kunder. De som vi ska vara där och addera värde då satsa på det. Därför det är den styrkan som vi kan addera på. Satsa på det. Tyckte jag var jätteklokt. Och sen vill jag gärna gå vidare till en till. Och det är ju tyvärr att Charlotte lämnade. Men det som Charlotte pratade om, syerna som hon kom tillbaka till gång efter gång. Det är ju faktiskt ett sätt både för att addera värde till näringsliv, till våra kunder, till de som vi jobbar med. Samtidigt göra det tillsammans med olika aktörer som kan gå ihop och verkligen addera värde. Den också bygger på styrka. Därmed styrka gör styrka. Det som vi kan bygga på som kan addera värde, ska vi göra det. De två tyckte jag var jättebra. Då bygger jag på det. Tack. Hans, vad tar du med dig då? Att vi sitter här tillsammans, och för varje år så blir det en bättre och bättre koordinerad diskussion med gemensamma mål på att vi är på väg. Sen sög jag ju faktiskt till mig det här berömmet för våra avknoppningar och hela den inkubatorverksamhet vi har. Som jag sa, det var första gången jag hörde det i ett officiellt sammanhang som en positiv kommentar, och det sög jag verkligen till mig. Sen tog jag till mig naturligtvis när Anders och Charlotte tog upp det här med digitaliseringen. För att jag tror vi måste vara medvetna om att det är den absolut starkaste kraften som påverkar både näringsliv och samhälle just nu. Och här tror jag att vi på instituten, både i djupet med expertkunskap och på bredden där vi kan göra saker tillsammans över flera olika branscher, kan göra fantastiska saker. Och inte något som har sagts här, men jag tror faktiskt, det nämndes nog. Vi sitter faktiskt på en enorm potential i Sverige i och med att vi har nästan 10 världsledande internationella företag som representerar olika branscher. Och vi har Ericsson som representerar kärnan i digitaliseringen, hur vi ska kommunicera med varandra. Kan de här jobba tillsammans så har vi en otrolig kraft. Härligt. Och Göran? När jag reflekterar lite grann över eftermiddagens samtal som det har varit, så finns det 4 ord som jag bär med mig. Det ena är människor, det andra är konkurrenskraft, det tredje är spetskompetens, och det fjärde är inte ett ord utan ett uttryck. Det var kladda fast. Jag tror väldigt, väldigt mycket på att det är mötet mellan människor som det händer någonting. Människor skapar skillnad, sa Charlotte. Det gör människor. Vi måste mötas, vi måste fortsätta mötas på många olika plan. Ihop med våra kunder, ihop med våra samarbetspartner i industrin, i akademin. Det här måste vi ständigt utveckla. Konkurrenskraft. Det är fantastiskt att detta lilla land med 9 miljoner människor har så många stora internationella företag. Fredrik sa att kineserna säger att hur kan ni ha så många multinationella företag?
En bidragande orsak till det tror jag just är det här. Vi är skickliga på att prata med varandra utan hierarkier. Vi måste fortsätta att utveckla de här företagen. Och det finns bara en enda väg. Bygg spetskompetens. Vi i instituten vill gärna ha råd och dåd och stöd och allt vad vi kan få från våra kunder. Så att vi bygger rätt spetskompetens. För då bidrar vi till någonting. Och det sista då är att kladda fast. Jag hade inte hört uttrycket förut faktiskt. Men jag har verkat för det. Mitt tydligaste exempel är ett företag uppe i Luleå som idag heter Gestampartec. Ägs av en spansk familj. Det är en jättekoncern med 30 000 människor över hela världen idag som är underleverantörer till bilindustrin. Det finns ingen bilindustri i Luleå. Den fabriken är helt fel placerad egentligen, logistiskt sett. Stålet fraktas dit och detaljerna därifrån. Vi måste bygga ett kladdigt nät av kompetens, forskning, utveckling, samverkan. Då får vi behålla Gestampartec i Luleå. Och det håller vi på med. Så kladda fast var det fjärde och sista uttrycket som fastnade hos mig. Härligt. Ta med oss det idag, tror jag. Anders? Mycket klokt har redan sagts här. Jag skulle vilja försöka mig på att knyta ihop två saker som jag fastnade lite för. Dels Mikael Dambergs enorma möjligheter som jag tror att ni ser här uppe också för att brygga här. Och instituten har en viktig roll. Och att vi ska kunna ta tillvara det naturligtvis och få stöd för det. Vill knyta ihop det lite med någonting som Tola sa när hon sa att Sverige, vi är ju ett litet land, precis som Göran säger här, med få människor. Men vi har väldigt många branscher. Kan vi knyta ihop det och verka tillsammans som många har pratat om här så tror jag att vi har fantastiska möjligheter. Ja, Olof. Ja, det är ju en fantastisk samling av bra idéer som kommer upp här. Och det jag tar med mig, det är nog egentligen den här otroliga positiva inställningen från alla talare, från om det var industri eller från universitet eller vad det var för någon, att vi har en sån otrolig möjlighet. Och sen vilken av de här kladdkakorna eller kombinationen av samarbete eller samverkan just i den rätta, det vet jag inte idag. Men vi kommer nog få titta på allihopa. Men just den drivkraften som finns och den önskan från så många olika håll att se till att det här systemet verkligen förändras och blir till någonting bättre. Den tar jag med mig hem. Det är någonting som vi på RISE varje dag kan arbeta med och ta till oss och stärka oss i det vi arbetar med. Så det tycker jag är en spännande grej. Positivismen och möjligheterna. Härligt. Perfekt. Du ville kommentera? Ja, jag skulle vilja gärna kommentera. Det som är viktigt för oss att tänka på på instituten, överhuvudtaget är det viktigt att tänka på, men framförallt på instituten, är ju vi måste titta, blicka utåt. Vi får inte vara för inåtriktade. Det som vi gör måste addera värde och därmed våra kunder är viktiga. Det som vi måste tänka på, inte det som adderar värde till oss, men adderar värde till våra kunder. Ibland tycker jag vi har lite grann när vi går inåt och glömmer det. Och så ser vi det som vi gör för oss själva. Vi lyckas utåt, därför det är det som är viktigast vi måste göra. Och det måste vi hela tiden, alltid bära med oss. Det är därför jag tyckte konkurrenskraft för kunder var viktiga. Härligt. Du har ju sagt så mycket bra saker här idag. Men är det någonting som ni känner inte har sagts? Är det någonting som ni kände att det vore synd att ingen tog upp? Absolut. Får du välja en sak? Ja, det kan jag gärna välja. Och det går hand i hand med det här blicka utåt. Alltså, vad är det som vi gör och vad är vår ledstjärna? Jag tänkte ta SBs ledstjärna. Och vår vision är att vara ett internationellt ledande innovationspartner. Alltså, tänk på det. Internationellt ledande innovationspartner. Det som vi gör, gör vi det i partnerskap med universitet och högskolor. Och med våra kunder. Och varför gör vi det? Jo, för att addera värde.
Därmed internationell ledande innovationspartner är jätteviktig. Varför internationellt? Jo, det är precis det här. Litet land som lyckas internationellt med våra företag. Därför alla våra företag lär sig vara internationella. Därmed är att vara ett internationellt ledande innovationspartner jätteviktigt. Det kom inte upp idag. Tyckte jag behövde göra det. Mm. Perfekt. Någon av er andra som vill addera på någonting? Yes. Jag kan gärna hänga på den. En sak tycker jag som kanske i alla fall inte har pratat så mycket om här idag, det är möjlighet. Vi jobbar ju internationellt allihopa. Om jag fattar rätt i årsredogörelsen här så ökar vi också våra internationella intäkter här allihopa. Hur skapar vi möjligheter att kunna rekrytera gästforskare och sånt internationellt? Att få en bra möjlighet där? Det är flera skäl. Dels får vi input från ett annat håll i forskningen. Men också, åtminstone vi då på Inventia som jobbar med, och det gör flera andra också, med många internationella storföretag. De har alltid ett incitament till att jobba med institut eller universitet i många olika länder för man vill rekrytera. Kan vi ha gästforskare här så kan det också stötta dem i sitt arbete. Nu kan vi se för Hans först här. Ja, det har ju nämnts i många fall, men jag vill ändå nämna det särskilt när det gäller oss på instituten. Alltså människorna är ju vår absolut viktigaste resurs. Och det är ju två aspekter. Vi måste erbjuda en miljö som är stimulerande och attraktiv för både interna och externa entreprenörer. Och vi måste ha en miljö där vi kan attrahera inte bara de bästa på svenska universitet och högskolor, utan vi måste ju attrahera de absolut bästa i världen inom några av de områdena som vi fokuserar på. Och det är en viktig utmaning där alla parter måste delta. För att kan vi inte få hit de bästa, då kan vi inte heller skapa de bästa idéerna och stödja de bästa företagen. Göran? Jag håller med dig, Hans. Det viktigaste är människorna. Det är absolut. Och att få tag i de allra, allra duktigaste, både nationellt och internationellt. Mm. Men det finns en sak till som är viktig. Och det är att vi har en finansiell styrka själva och att det finns en finansiell möjlighet i samhället. Så vi kan bygga experimentell utrustning som är unik. Där vi kan göra det där som ingen annan har gjort tidigare. Så att vi kan lägga ihop teorin och praktiken och visa att det här håller ihop. Och det är idag inte alldeles lätt att ordna finansiering till utrustning. Det har inte varit upp idag. Jag vill gärna gå vidare med precis där Göran var. Därmed, om man ska prata om då, blicka utåt och därmed internationellt innovationspartner. Och då, om det är det som vi syftar mot då. Är det ju, vad är ryggraden? Att precis knyta an till det, då är det toppkompetens. Det är det som tillgång som vi har. Och då pratar vi om vår personal, toppkompetens som vi har. Och sen som Göran sa, går hand i hand. Toppkompetens är ju vår personal, duktiga medarbetare som vi har. Och tillgång i de här fantastiska anläggningar. Och eller demonstrationsanläggningar som vi har. Vi har jättemånga. Och fantastiska är de. Och de jobbar vi med på våra kunder som gör oss enormt unika. Det är sant som Charlotte säger. Men det är inte så att vi har monopol på att vara, på innovation inom instituten. Däremot, även om vi inte har monopol för det, däremot har vi oerhört bra läge. Prata om olika anläggningar som vi har, som är väldigt ligger nära hjärtat. Asta Zero med aktiva och säkra system. Kan man gå hela vägen och prata om då bioraffinaderi och bioekonomi. Och kan man gå hela vägen och prata om energieffektiva hus och byggande och masung och många, många flera. Men de hand i hand. Addera värde och sen bygga vår ryggrad, därmed vår tillgång. Men får vi inte aldrig glömma. Varför då? Jo, för att addera värde. Tänk så, är det någon som sitter i publiken och gärna vill passa på att ställa en fråga? Någon som har funderat på något? Eller? Ni kanske tycker att det är någonting som har saknats i dagens samtal som ni vill addera på? Eller kommentera på? Ulf, ska vi se, kommer en mic här? Och kom ihåg nu, rakt in i mikrofonen också.
En fråga som ni har tangerat, men jag saknar en idé där, och det kanske borde varit någon från universiteten här. Individen är jätteviktig, sa vi, och det är det som får företagen att förlägga verksamhet till olika platser i världen. Det är där man hittar rätt kompetens och relevant kompetens, och det är individer som bär kompetensen. Hur får vi en forskarkarriär att premieras och meriteras utav att man jobbar i forskningsinstituten och inte bara producerar en massa publikationer och artiklar utan hjälper industrin? Meriteringssystem för forskare som premierar det arbete som sker på instituten. Hans, du högg snabbt. Ja. jag högg snabbt, för jag har ett så fantastiskt bra exempel. Vi har numera en professor från Brasilien som ojade sig väldigt mycket när vi sa att nu är det inte bara publikationerna som gäller, utan nu är det även att de vi jobbar tillsammans med kan använda resultaten. Och han tyckte det där kändes jobbigt, och han skulle ju meritera sig. Och så gick det några månader, sen plötsligt stack han in huvudet på mitt rum och så sa han: men du, vad roligt det är när man får återkoppling direkt när man har gjort något bra. Så jag tror faktiskt det här att erbjuda en miljö där man får positiv återkoppling på sina bra resultat, det kan addera någonting till forskarutbildningen som universiteten har svårt att erbjuda. Ja. Alltså det är ju i samma lina, men jag skulle vilja gärna säga synliggöra resultat som vi kommer fram till och knyta an till det och kommunicera ut det. Jag kan säga att det är inte bara en svensk fråga. Jag är ordförande för en organisation som heter IARTO, det europeiska institutnätverket som hänger ihop, och alla europeiska institut är ju medlemmar i. Vi har säte i Bryssel. Och då kommer då huvudfråga som vi jobbar med är ju impact delivered. För att kunna verkligen synliggöra de resultatet som vi kommer fram till. Båda för att lyfta våra forskare. Och då har vi Innovation Prize av taget för det. Som årligen kan man ju föreslå de fantastiska resultat som vi kommer fram till, och då försöker vinna. Och de forskarna, egentligen får de inte så mycket för det, men de får så mycket beröm. Och synliggöra vad de kommer fram till. Och det andra då, när vi gör det, har vi sidoeffekt. Inte bara den karriären av våra forskare som blir så glada. Sidoeffekt, vi gör instituten synliga och det adderade värde. Det tycker jag vi måste jobba mycket mer med. Bra. Kort, Göran, så har vi en publikfråga till er sen. Det vi också kan göra och gör, det är att vi samverkar med universitet och högskolor. Och kan erbjuda våra medarbetare att vara adjungerade professorer. Vi ställer hemskt gärna upp med det, för att det adderar också ett värde till det vi håller på med. Det skapar samtidigt en, låt mig kalla det en allians med den institutionen eller den avdelningen. Och det i sin tur föder en hel del intressanta forskningsprojekt. Ett av våra bolag inom Sverige, Sverige Mefos, där har vi till och med han är i och för sig då kines, men han är adjungerad professor på universitetet i Baotou i Inre Mongoliet. Varför då? Sällsynta jordartsmetaller. Det måste vi vara med och bygga upp också. Europa är enormt beroende av sällsynta jordartsmetaller. Import. Eller du? Yes, Anders. Och de här adjungerade professorerna, de kanske kan lösa en del av problemet som Anders hade här med utbildningen också. Ja, just det. Det var en fin vinkling. Vi kan kort ta Hans och sen en publikfråga bara. Vi har ju glömt en viktig sak, och i alla fall det som är viktigt för oss, det är att vi jobbar ju alltid så här tillsammans med något ämnesområde på ett universitet. Det är tillsammans där de har grundforskningskapaciteten och vi har applikationskunskapen som man gör de här oväntade och fantastiskt bra sakerna. Och så ska det vara, tror jag, för instituten. Vi har glömt den viktiga grejen. Vi har så mycket bra saker att säga, men det finns, vi bjuder in lite här också. Vi har en publikfråga här. Peter Eriksson, Vinnova. Jo, jag ville bara hänga på Ulfs fundering där runt meritering och... Men ett ord som inte har sagt så mycket om är ju mobilitet. Alltså, vi har ju haft väldigt många program och vi frågar många samverkansparter inom näringslivet. Vad är det viktigaste i den samverkan? Ja, det är ju också att få tillgång till kompetens och också framtida arbetskraft i olika sammanhang.
Och hur ser ni på det? Ni har inte kommenterat det. Hur ser ni på mobilitet? Olof? Ja, gör det. Jag tror på lång sikt så är det nog ett av våra största överlevnadskriterier. Att få till en mobilitet, och då inte bara mot universitet och högskola utan även mot industrin. Att vi får en mycket tätare och snabbare och enklare rörelse mellan de här enheterna. För handen på hjärtat så tror jag vi går tvärs över instituten, det är nästan 2500 medarbetare. Det är nog lite för få, eller ska jag säga det, lite för många som har varit lite för länge bara inom instituten. Och skulle må ganska bra av antingen att göra ett kallbad i industrin eller ett rakt in i universitet och högskola. Så att jag tror det är en extremt viktig punkt att ta upp. Och vi mäter den och vi försöker titta på den. Men att hitta exakt rätta nycklar för att få den att förändras har vi inte riktigt än. Vi ska få fler kommentarer, men nu är klockan 16:30. Programmet skulle vara ungefär slut nu. Så om man känner att man behöver lämna så är det helt okej. Behöver man inte smyga alldeles mycket, men försök att smyga lite. Ja, vi ska ta här först. Göran. Om mobilitet. Vi försöker, vi ställer upp, vi vill. Men jag tycker vi i Sverige på något sätt, oavsett om det är institut eller om det är industri, vi har blivit hemmakära. Det var när jag var ung, när jag var barn i en familj, då flyttade familjen några gånger. Det gör inte familjer idag. Möjligen kan man sätta igång som jag och till viss del Maria börjar flyga till jobbet, va. Men det är mycket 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 svårare idag. Även om man erbjuder med bra villkor att få dem att flytta ut till våra samarbetsuniversitet i Europa. Ja. Men det är ganska många som kommer till oss och vill jobba hos oss. Så det är ett problem. En annan sak som jag bara får kommentera. Jag var lite ivrig förra gången. Före den här frågan kom. Tobias sa någonting som fastnade i huvudet på mig lite grann. Att det här med ekonomiskt incitament. Och man skulle kunna få mer anslag och så vidare. Jag är inte alldeles säker på att det där är rätt väg. För vi ska samarbeta. Och då ska man kunna ha öppna spelkort och då ska inte den ena parten kunna ha mer ekonomiskt incitament. Det finns en risk i det att det styr fel. Hans, du hade en kommentar också. Ja, vi har ju precis inlett en diskussion och det visade sig att vi trodde vi hade börjat formalisera en sak som visade sig vara ett skunkwork, men den är ändå på väg att formaliseras. Det är ett närmare samarbete med konsultbolagen. Där konsultbolag kan gå in i våra projekt, ta tjänstledigt från sitt moderbolag, gå in i våra projekt, jobba och göra en insats och sen gå tillbaks. Vad vi får då det är att de gör det mer ingenjörsmässiga arbetet och de utbildas inom det nya området. Vi tror att det här kommer att bli en jättelik hävstång för att engagera konsultbolagen ännu mer i vår verksamhet. Maria? Jag vill hellre kalla mobilitet till förnyelse. Jag tycker de här kommentarerna alla är jättebra, men de har vi haft länge och de jobbar vi med länge. Och det tycker jag är jättebra. Däremot, förnyelse är jätteviktigt. Det bidrar till att det blir mobilitet. Det kan bidra till att det blir förändringar. Men förnyelse är jättebra. Och nu när jag har chansen tänkte jag kommentera Flodis. Den kommentaren som du hade, Anders. Om Eriksson, jag är gammal Eriksson-anställd. Jag kan inte låta bli att säga det. Då kan jag säga, det är sant. Vi går inom cyklar. Det blir nya och det blir nya saker. Men det har med förnyelse att göra. Därför marknaden förändras. Och när marknaden förändras, då måste det bli förnyelse. Och det där med gjorde en koppling till Peters fråga. Det egentligen handlar om förnyelse och vara öppen för det. Och älska förnyelse. Därför om man älskar förnyelse, då leder det till nya saker och förändringar. Och det kan vi inte vara rädda för. Härligt. Nu har vi två publikfrågor. Vi börjar längst bak, så är det Andersen. Amanda Mannervik, Swedish Incubators and Science Parks. Och jag tänkte fråga er hur ni ser på forskningsinstituten samverkar med svenska inkubatorer och science parks. Ja, varsågod Hans. Alltså vi som har 40 avknoppningsbolag och ett par stycken per år som kommer nya.
Vi jobbar väldigt nära tillsammans med framförallt inkubatorerna i Stockholm och Östergötland, där vi har den mest avknoppningsverksamheten. Science Parks är ju alltid en del i de flesta av våra större projekt, så att ja, det är ett väldigt nära samarbete. Maria? Jo. Är du? Jätteviktig fråga. Och då säger jag så här, små men det är stora företag, startups, stora företag, alla är ju viktiga segment för instituten. Har alltid varit det. På många olika sätt. Att vara en tillgång, vara en riktigt viktig resurs med toppkompetens, med faktum och kunskap, att vi vet hur man kan vinna tillsammans med sina kunder. Forskningsprojekt och satsa på nya områden som är viktiga, som kanske de startupsföretagen behöver stöd med från instituten att jobba med då. Och den andra är ju egentligen den här tillgången till demonstrationsanläggningar, labbmiljöer, toppkompetens. Där är ju båda, tror jag, instituten en viktig resurs till Science Parks, till startupsbolag, till incubators. Och sen den andra då är egentligen tvärtom. Att kunna från vår sida kunna ha ett samarbete som kan gynna varann. Så är det viktigt. Olof? Det är väl samma tema egentligen, eller along the same lines. Jag tror inte det finns någon motsatsförhållande där, överhuvudtaget inte. Utan, jag tror vi har otroligt mycket att göra inom våran specifika nisch, och där finns mycket vi kan förbättra. Och att driva Science Parks i inkubator är inte riktigt våran huvudbild. Så att där vi kan bygga de bästa kopplingarna egentligen, de bästa överlämningarna, de bästa integrationerna mot Science Parks och inkubatorer, tror jag blir en fantastisk lösning. Så jag tror att de här två kan man utveckla var en för sig, men just den här samverkan mellan de två delarna är otroligt fördelaktig. Anders? Jo, nej, först. Hör den nu på? Ja, det hörs. Hör. Först bara en kommentar till det här med forskningen och forskarutbildningen och att värdera kvalitet så att säga i industriellt arbete. Jag menar, det är självklart att det måste komma. Jag menar, 2/3 av alla som kommer ut ur en forskarutbildning idag kommer till industrin i det här. Så att, men det är verkligen en kulturfight. Jag menar, ja. De forskare som finns och den kvalitet som räknas som antal publikationer och citeringar är globalt oerhört stark. Folk trycker det på sina visitkort. Jag menar, det, så att, det är, så att det går, där går det verkligen åt att ni är så att säga en kulturförändrare. Jag tror att jag håller med dig, Anders, om så att säga att adjungerade professorer är ett bra verktyg att göra det här. Men det var inte det. Det var en annan fråga när jag suttit och lyssnat på er, så en sak som oroar mig lite. Ni säger anslag jävligt ofta. Ni säger aldrig investering. Det är ingen som investerar i er, utan att ni får anslag. Vad beror det på? Absolut inte, Anders. Nu blir jag upprörd. Ja, Hans. Mm. Det är ju faktiskt så att statens finansiering till Swedish ICT ger 10 gånger tillbaks varje år i omsättning från våra avknoppningsbolag. Det är en bra investering. Ni ska övergå till att säga att ni ger tillbaka på investeringarna. Ni får inte anslag. Jag tror det skulle vara bra. Jag tror vi lämnar den. Har vi någon mer publikfråga? Någon som vill säga några sista kommentarer? Då tycker jag vi ger alla vd:arna en stor applåd. Men Olof, du får stanna kvar. Och kanske bara ett sista avslutande ord. Jag skulle vilja tacka alla de i panelerna som varit här idag och pratat. Många av dem har redan lämnat. Jag tycker det har varit en otroligt spännande dag. Vi på RISE, och där kan jag först och främst tala för mig själv, har fått mycket nytt, mycket intressanta, mycket bra inspel. Så det har varit otroligt lärorikt för oss också. Och vi har därför filmat hela dagen, så vi kan nu ägna flera timmar åt att lära oss och fatta exakt vad som gjordes och sades. Men jag skulle också vilja ta chansen att tacka Jenny, som har drivit oss genom hela dagen på ett fantastiskt bra sätt och lyckats plocka upp de intressantaste bitarna i de olika grejerna och ställa talarna till svar för olika bitar. Tusen tack! Tack så mycket! Tack, tack! Tack så mycket!